tips när du besöker Teneriffa. Hyr en bil. Det finns fantastiskt mycket att se och upptäcka och det är enkelt att ta sig fram. Avstånden skrämmer inte heller. På ett par timmar hinner du snirkla dig upp från sydsidans badorter till Teides karga lavalandskap. Ta en paus i någon pittoresk by på vägen och njut av den vidunderliga utsikten. På 3000 meters höjd möts du av Teides berömda månlandskap. Fascinerande och totalt olik Teneriffa i övrigt. Gröna, frodiga Orotavadalen ligger Kanarieöarnas kanske vackraste stad, Puerto de la Cruz. Hit åker många för att strosa, shoppa, äta gott och vila ögonen på havet, de husprydda bergsluttningarna och den charmiga arkitekturen. Ett stopp här är ett måste. Badsugen? Ta gärna ett dopp i de stora inbjudande havsvattenpooler som finns belägna centralt i stan. Inte långt från Puerto de la Cruz ligger öns största stad Santa Cruz, en modern stad med shopping som främsta lockbete. Utbudet är stort och det är lätt att stanna längre än man tänkt sig. Härifrån tar det också enkelt ner till sydsidan igen, via den vackra motorvägen längs östkusten. Boka en hyrbil av oss och låt dig hänföras av det vackra Teneriffa.